I höst på Disney Junior. Är vi redo? Har alla en roll att spela? Jag kan göra så här. Som att få sin bästis att skratta med Bluey. Bota vänner med Dr. McStuffins. Eller komma insvingandes med Spidey och hans fantastiska vänner. Så följ med oss. Ja! Alla är välkomna. Disney Junior. TV-kanalen för de yngsta.